I den här videon så ska jag visa hur man kan göra ett så kallat mentionsnätverk. Och ett mentionsnätverk bygger på principen att varje gång någon twittrar och omnämner någon i en tweet så skapas det en länk mellan en nod och en eller flera andra noder. För i en enda tweet så kan man så att säga tilltala eller omnämna fler än en person, och det här kräver lite specialbehandling rent datamässigt. Det här kommer funka med både om ni har fått data via tags och hämtat det själva, eller om ni har fått data via mig. Det är samma princip för båda. I den här videon så kommer jag visa tags, för att det är det som ni, de flesta av er har använt. Så här har vi data från tags, och utan att gå in på djupet, vi har ju en tidigare tags-video, så det man gör är att ladda ner detta som en CSV-fil som man sparar på sin dator, och sedan så kan man öppna den i ett kalkylark. Här är öppnat någonting bara rakt av, så här ser filen ut när man har exporterat den som CSV. Och det som man är intresserad av i ett mentionsnätverk är att titta. Vi scrollar här och scrollar och scrollar tills vi kommer till början av filen, nästan lättast. Så det man är ute efter är att se, dels så vill vi ha från en användare här, Dan Glimne eller MKLJAE. Och sedan så vill man då att det ska dras en relation mellan Dan här och i det här fallet både sådana som retweetas, det är ju någon som man omnämner genom att retweeta, men också sådana som omnämns bara i texten. Här ser vi till exempel att den här användaren, MKLJAE, retweetar den här användaren som i sin tur omnämner den här användaren. Eller vi kan ta ett annat exempel längre ner här, om vi hittar någonting. I till exempel den här tweeten, den här användaren, PKRWIN, skickar en tweet till SR-ekot och Dan Eliasson. Så i det här fallet så har vi då en source eller en källa till tweets, och vi har två stycken targets eller måltavlor för tweetsen. Och det här kan vara ganska snyggt att visualisera, för då kan man få ett slags sätt att förstå hur personer riktar sig till många andra. Ett så kallat mentionsnätverk. Så det man gör här är att ta den här CSV-filen, jag har döpt den till tagstest.csv och sparar den någonstans på sin dator. Och sedan så går man till det här lilla verktyget som jag har skapat, som heter Skapa mentionsnätverk. Det är inte så påhittigt egentligen. Men i alla fall, så man kan göra det här. Om man har fått det från tags så använder man den här uppladdningsfunktionen, och om man har fått en CSV-fil utav mig som jag har tillverkat med lite andra metoder så använder man den här uppladdningsfunktionen. Det funkar inte om ni laddar upp fel. Så den här kommer från tags, och då så tar jag och browsar, och den heter tagstest.csv, och så väljer jag bara open, och sedan klickar man på ladda upp, och så jobbar den här lite i bakgrunden. Det här är tweets som jag inte vet så mycket om. Och då får man i alla fall en sån här RT-nätverk-fil, en GEXF-fil. Och den kan man ta och spara ner. Och vi kan spara denna som testarmentions.gexf. Och jag lägger den på skrivbordet här så att jag hittar den lite snabbt. Och så sparar jag den. Sen går vi till Giphy. Och om man vill så kan man då kolla manuellt sen genom den här GEXF-filen. Istället för att klicka högerklicka så kan man bara klicka en gång här, och då ser man att här finns noderna deklarerade först. Och sen så scrollar man ner, page down kanske är går snabbast, så kommer man till edges. Så då kan man manuellt gå in och titta här att Sandin Mikael har omnämnt Alliansen Sweden. Sandin Mikael har gjort det socialdemokrat. Här vet vi inte om det är i en och samma tweet, utan det här är ju läggs samman allting. Så allting som den här användaren har så att säga riktat sina tweets till kommer med här. Nu ser jag att det finns en liten bugg i den här som jag kommer att fixa innan det är fixat här. Ni ser att
det kommer med ett semi eller ett kolon här i användarnamnen, det är inte särskilt bra. Det kommer fixas i den versionen som ni sedan som senare ligger ute. Så att vi struntar den här buggen just nu. Det är alltid så när man gör verktyg att man upptäcker först när man försöker förklara dem att det är buggar i dem. I alla fall, man går sedan till Giphy. Och i Giphy så kan vi öppna det här. Whoops. Vi tar och öppnar en graffil som det är. Och vad kallade vi den då? Mentions någonting. Me to mentions. Eller den hette kanske test mentions. Det är roligt att man glömmer bort det så snabbt. T-test. Nästa sida. Testar mentions. Där har vi den filen. Så öppnar vi den. Och så ser vi vad som händer här. Det kommer lite felmeddelanden, men det kan vi hoppa över. 1500 noder och 2400 edges. Vi klickar OK. Och här då, som med alla andra typer av nätverk som vi har gjort, så får vi saker som vi kan titta på. Och det här är då ett directed network, eller ett riktat nätverk. Och så att varje gång som en användare har omnämnt flera andra, så går det så att säga en pil från den här användaren och de användare som han riktar sig eller omnämner i sina tweets. Han eller hon såklart. Så vi kör en Force Atlas 2 och så kör vi på den här. Och vi behöver inte bara göra det här så noga just nu, utan vi kan bara för skojs skull se om vi kan hitta lite olika mönster i detta. Så tar man då till exempel här. Och det som man kanske är intresserad av här är ju, det är både in-degree och out-degree-nätverk. Och om vi vill titta på, försöka hitta twittrare som så att säga hela tiden omnämner en massa, så är det i så fall ett out-degree-network. Så vi kan skapa, ranka de här efter out-degree. Oj, lite för stort. Kanske inte 500 här, utan kanske 100. Och så applicerar vi det. Okej, ser lite bättre ut. Vi ska se preview här. Oj då. Vi kan göra lite sådär. Det här kommer vi aldrig se någonting ifrån. Så vi gör det ytterligare lite större här. Det var ganska mycket data i den här mängden. Stopp. Preview och refresh. Här behöver vi hitta någonting. Vi slår på labels. Och det kanske tar lite tid. Eller så har vi labels här någonstans. Vi ser om vi kan zooma in. Vi kan sätta på lite sån här outline så att det syns lättare. Så då hittar vi här i datamängden lite olika saker här. Som till exempel Froken Sverige här twittrar ut till andra människor. Och vi kan också se de här som pilar, så vi kan slå i på att de inte ska vara kurvade, så ser vi riktningen också på de här. Kan också göra det här. Så den här då, Froken Sverige, borde rimligtvis vara någon som är ganska aktiv. Och det kan vi bekräfta genom att ta och vi kan gå till det här kalkylarket och sen så kan vi leta reda på Froken Sverige. Där hittar vi någonting. Så till exempel här, Froken Sverige omnämner här Dan Eliasson och försvaret någonting. Och vi kan fortsätta titta här då manuellt hur Froken Sverige pratar med till exempel Katjanos och andra här. Så det här är en aktiv twittrare som omnämner många, och ett sätt att hitta i en sån här stor datamängd är att skapa den här typen av visualiseringar. Som vi givetvis kan göra mycket snyggare än vad jag har gjort här nu. Det här var bara för att visa. Så testa gärna att göra ett mentionsnätverk om ni tycker att det är relevant.